Tjena. Idag är det en liten promenad på Sjöradstigen. Sjöradsleden heter den visst. Etapp 4 blir det idag. Mellan Rya Åsar och SOK-stugan. Här, 10 grader varmt. Den 14 april. Det här är ju en liten delträning inför vår lilla resa vi ska göra i sommar. Vi ska vandra från Abisko till Nikkaluokta. Så klämmer vi det här lilla berget Kebnekaise på vägen också. Men vi ändå är där. Det är härlig dag idag. Solen skiner. Ja. Vi hörs om en stund. Man kan se här. Det ligger en hel del snö på fortfarande. Trots att det är 10 grader varmt. Ja, som vanligt på Sjöradsleden så är det orangea markeringar som gör det. Med en liten bil på om det svänger. Sjöradsleden ingår ju även i den här Europaled 1. Det är en stor led. Härligt. Det finns massor att vandra på.
härlig tur. Mycket upp och mycket ner. Bra stig att gå på. Lite blött emellanåt efter all snösmältning här. Det stora hela väldigt bra. En toppen dag här. Tack för er. Blir det kyckling och curry. Vi ser hur det blir. Kaffe medan man väntar på maten ska bli färdig.
Det ligger på här på termometern. Då visar det 30 grader, men det stämmer ju inte riktigt. Riktigt så bra är det inte. Dags att dra vidare. Nu går den här turen mot sitt slut. Jag lyckades gå 16 km idag. Jag är riktigt nöjd. Tack för att ni tittade. På återseende.